Martinsson kommer in i sändning. Varmt välkommen in i GPs livesändning. Ja, vad säger du efter första matchen i Gais-tröjan för din del? Ja, det är, vad ska man säga, det är skönt att vara igång, men det är lite att jobba på med både kondition och hålla uppe huvudet hela vägen liksom. Ja, du avslutar matchen där du annars ganska ung, får man säga, i seniorsammanhang är äldst på planen för Gais del. Ja, vad säger du om juniorerna som kommer in och spelar med dig i andra halvlek här? Nej, jag tycker de sköter det jättebra allihopa. De visar att de klarar av den här nivån de också. Det är kul att se. Vi är stor trupp på träningarna. Många av dem har varit med oss hela tiden och de sköter det hur bra som helst. Vad säger du annars om det man fick se här? 900 lite drygt gaisare på plats. Ja, vad tycker du om er insats här första matchen i år? Nej, alltså fotbollsmässigt så kan vi mer, men som sagt i början, det är fortfarande januari. Vi är många nya. Vi är säkert, vad tror jag, 4 från förra året som är med i startelvan. Så att vi ska få ihop det till ett lag och jag tycker vi gör ändå bra sett utifrån de förutsättningar vi har. Ja, vad har du tryckt på de här första veckorna med Stefan i rodret? Det har varit mycket kondition och sen vi har försökt hitta lite uppspelsvägar och sånt och olika löpvägar för att hitta bakom deras backlinje. Så att man ser det syns stundtals att vi är där, men jag tror det kommer bli mycket bättre med tiden. Ja, vad hoppas du på för egen del? Ta klivet upp från Division 2, Kviding. Vi ser ju Julius på plan tillsammans med dig. Det är rätt många som gör det steget till Gais i år. Ja, det är det. Det är kul. Det är en satsning Gais har valt att göra. Och jag gillar den och jag gillar att få vara en del av den. Liksom. Så att, jag tror det kan bli ett väldigt spännande år där. Jag tror, får vi bara ihop det här sista nu så kommer det sitta väldigt fint inför säsongen. Vad tror du kommer bli avgörande då med många av er lite yngre, kanske inte erfarenhet från den här nivån, för att ni ska klara av det steget? Jag tror det handlar mycket om att våga ta för sig och visa att man är redo för att ta steget. Våga lyssna på de äldre, liksom de som har rutinen, och ta del av deras erfarenheter för att skapa sina egna. Stort tack och lycka till framöver. Tack så mycket. Och ja, det sammanfattar väl och avslutar den här fullspäckade fotbollslördagen.